Men nu fokus på ekonomin. Magdalena Andersson, välkommen hit. Tack så mycket. Hur taggad är du på Almedalen? Ja, absolut. Jag är taggad på Almedalen. Det är alltid ett bra ställe att träffa nya människor och få med sig nya intryck. På midsommarafton så vaknade ju vi och Europa upp till en chock. Hur var din reaktion efter då Brexit? Jag gick och la mig, jag tror ganska många med mig också gick igen och la oss med en känsla av att det här kommer nog att gå bra. Och sen så vaknade jag ganska tidigt av en medarbetare som skickat sms och sa nu är jag på väg in till jobbet. Och då förstod jag att då var det bara att dra på sig kläderna och åka in och börja jobba utifrån den planen som vi naturligtvis också hade ju en tänkt igenom hur vi skulle agera i, om det blev så att Storbritannien valde att lämna. Nu har de ju inte gjort det än, utan nu pågår ju ett förhandlingsarbete. Det är politiskt kaos i Storbritannien. Hur allvarligt läge är vi? Jag skulle säga, jag tror att politiskt är det naturligtvis allvarligt läge för Storbritannien, och ekonomiskt är det naturligtvis också problematiskt för Storbritannien, och det kan ju naturligtvis påverka övriga Europa och därmed också Sverige. Nu har vi ju sett att det var lite turbulent på finansmarknaderna efteråt, och det är ju ganska vanligt när det kommer en överraskning. Men det är klart, nu kommer det en period av osäkerhet, och det är klart att det kan påverka den ekonomiska utvecklingen. Återigen, framförallt i Storbritannien. Sen vad som händer på lång sikt, det beror ju helt på vilka förutsättningar vi kommer att ha att fortsätta handla med Storbritannien. Och det är ju bland annat det som EU och Storbritannien nu ska förhandla om. Hur mycket räkmacka ska de få? Hur mycket ska de få ta del av EU-samarbetet om de nu väljer att lämna? Ja, här har ju låtit som en del man har lyssnat på i andra länder i Europa har ju varit lite att ja, men nu har britterna röstat fel och då ska vi straffa dem. Så kan man naturligtvis inte agera, utan här får man låta känslorna lugna ner sig lite så att vi kan fatta rationella beslut. Och det är självklart så att Storbritannien bör ju kunna fortsätta handla med Europa. Det är viktigt för oss i Europa. Men samtidigt kan det ju heller inte vara så att man kan plocka russinen ur kakan och bara välja de reglerna vill jag följa, men jag vill inte följa de reglerna. Så går naturligtvis inte heller. Och då handlar det om att hitta en bra balans däremellan. Inom Sverigedemokraterna och bland andra också Vänsterpartiet, men framförallt SD, så växer ju nu röster på att vi ska ha folkomröstning här i Sverige. Vad tycker du? Jag ser inte något sånt behov av en folkomröstning i Sverige. Det är ju ett starkt stöd för vårt EU-medlemskap, och kanske inte så konstigt heller. Vi är ju ett litet exportberoende land, och att ha tillgång till den stora marknaden som EU är med 500 miljoner konsumenter, det är klart att det är en väldigt, väldigt fördel för Sverige. Men sen handlar det också om att vi ser att det finns många frågor som inte lämpar sig att lösa på och inte kan lösas på nationell nivå, utan som behöver lösas via samarbete. Till exempel att lösa klimatproblem när det handlar om att bekämpa skattefusk eller terrorism. Ja, då behöver vi en annan nivå än den nationella för att kunna ta tag i de frågorna. Du och statsministern var ju snabbt ute efter Brexit och bjöd in alliansledarna. Ni har också bjudit in några av näringslivstopparna. Hur viktigt är det här att visa en enad front, att det är Sverige står samman? Jag tycker att det är väldigt viktigt. När det är oroliga tider och blir lite turbulent är det viktigt att vi i vårt land och i vårt lilla land att vi kan se till att samarbeta och tillsammans stå upp för svenska intressen på allra bästa sätt. Och då är det dels viktigt att vi kan ha ett samarbete med oppositionen, och här tycker jag att oppositionen har visat ett stort ansvar i det här. Jag hade ju möte med finansutskottet redan på midsommarafton per telefon för att informera om läget, och sen var jag med när Stefan Löfven träffade allianspartiledarna på måndagen därefter. Och här stort ansvarstagande från allianspartierna, det har varit väldigt bra. Men sen är det också viktigt naturligtvis att vi kan lyssna på näringslivet och vad de dels berättar vad som händer nu, men också få lyssna vad de har för inspel i det här så att vi kan ta hänsyn till deras intressen. Om vi tittar lite på den svenska ekonomin, hur mår Sveriges ekonomi? Det går ju väldigt, väldigt bra i svensk ekonomi nu, och det är naturligtvis oerhört glädjande. Vi har ju en mycket hög tillväxt, upp mot 4%, och det växer på bred front. Vi ser de privata investeringarna ökar, hushållens konsumtion ökar, offentliga konsumtionen ökar, och vår exportindustri drar in nya exportintäkter. Så att det är oerhört positivt. Vi har ju den högsta tillväxten i Norden och betydligt högre än i både USA och du Tyskland. Du ser faktiskt genuint glad ut. Ja, men det är väldigt roligt att just ekonomin växer. Vår gemensamma kaka växer och fler kommer att få mer pengar att spendera. Finanspolitiska rådet har ju under våren gett dig och regeringen svidande kritik, bland annat då för att ni inte följer överskottsmålet. Det behövs en stramare finanspolitik, säger de. Vad säger du?
Det är ju så. Det är ju två faktorer som gör att statsfinanserna inte visar överskott i det här läget. Det ena är ju att vi tog över mycket stora underskott när vi tillträdde för 1,5 år sedan. Då hade de största underskotten i offentliga finanser sedan budgetsaneringen. Och det där underskottet har ju vi minskat rejält. Och det andra är naturligtvis att de ökade kostnaderna som vi har för migrationen, det påverkar ju statsfinanserna här nu i närtid. Och det är de två faktorerna som gör att det inte ser bättre ut än att det gör. Men det är ju viktigt att säga. Statsfinanserna är ju trots de ökade kostnaderna för migrationen betydligt starkare än när vi tog över för 1,5 år sedan. Också när man tar hänsyn till konjunkturutvecklingen. Men du övergav ju också det här berömda uttrycket krona för krona-principen. Varför gjorde du det? Det är inte en lämplig princip att använda när vi befann oss i en akut kris på det sätt som vi gjorde i höstas. Men det svängde fort, för du talade väldigt varmt om den här innan. Ja, absolut, men där verkligheten förändrades ju med den migrationskris som vi hade i höstas. Och där var det viktigt att se till att kommunerna snabbt kunde få de resurser som krävdes för att vi ska kunna upprätthålla kvalitet i våra verksamheter också när befolkningen växer. Och det är väldigt viktigt för mig att när det nu kommer många asylsökande och det kommer nya barn i skolorna, så är det för mig oerhört viktigt att de barn som redan befann sig i skolan inte ska få en sämre kvalitet. Och där var vi tvungna att stötta kommuner och landsting för att säkerställa det. Det handlar ju om att också kunna få acceptans för den situationen som vi har vad gäller flyktinginvandringen. Jag ska säga det till allihopa, om ungefär 10 minuter så kommer Swedbanks vd Birgitte Bonnesson hit till vår scen och ska utfrågas, därefter partisekreteraren för Socialdemokraterna Karin Jämtin. Just nu finansminister Magdalena Andersson på scen. Om vi då tittar på den flyktingkatastrof som vi just nu bevittnar. Vi talar om 65 miljoner människor på flykt. Inte så här stor utveckling sedan andra världskriget. Samtidigt så väljer du och din regering att bygga högre murar för att ta sig in i Sverige. Och stiftar också lagar som är några av de hårdaste i Europa när det gäller asyl. Är du stolt över det? Ja. Om man sitter i regeringen, då är man tvungen att fatta de beslut som behövs för att landet ska kunna fungera och styras. Och vi har en situation i höstas som inte var hållbar. När det kom 10 000 personer i veckan, och vi tycker jag ska vara stolta över att vi så länge som vi klarade ändå klarade av att både ordna mat för dagen och tak över huvudet för de människor som kom. Men det var ju inte hållbart på längre sikt att ha så många människor som sökte asyl i Sverige. Utan där var vi tvungna att lägga om politiken och genomföra dramatiska förändringar av vår politik för att skapa en hållbar situation. Och så är det regeringen, när man är tvungen att fatta de beslut som situationen kräver. Och det var precis det vi gjorde. Och här handlar det om att människor då istället ska söka asyl i andra säkra EU-länder. Och där man ju ofta har passerat flera sådana länder innan man kommer till Sverige. Om vi då tittar på flyktingkrisen ur ett rent ekonomiskt perspektiv, hur ser det ut för Sverige? Hur stora kostnader är det här? Nej, men det är klart att det kommer påverka statsfinanserna i närtid, men sen det är klart om det så kommer ju av de 160 000 som kom förra året, så kommer ju en del på uppehållstillstånd och möjlighet att stanna i Sverige, och då handlar det om att man snabbt ska kunna komma i arbete, och då är det ju inte kostnader längre, då är det skatteintäkter. Den andra delen är ju personer som får avslag, och då får man ju lämna landet, och då minskar ju kostnaderna för de personernas uppehälle. Det handlar ju mycket också om att staten har ett ansvar, men sen så är det ju också kommunerna som ska ta den stora delen. Flera kommuner i Sverige vittnar ju om att man kanske måste se en ökad kommunalskatt på grund av det här stora flyktingmottagandet. Vad säger du om det? Är det en ökad skatt vi behöver se? Ja, det är därför som vi i höstens budget, den stora satsningen i höstens budget, kommer ju vara ökade resurser till kommuner och landsting, och där vi faktiskt gör den största ökningen av det generella statsbidraget som man någonsin har gjort sedan det infördes. Och det är just för att säkerställa att vi kan ha en hög kvalitet i våra verksamheter också när befolkningen växer. Men du samtidigt pratar om de 10 miljarder som man nu skjuter till. Och men samtidigt så, det finns ju också problem som inte går att lösa för pengar. Och som är en anledning till att vi också var tvungna att fatta de besluten som vi gjorde. Jag menar, det var brist på kommunerna var ju inte rustade för det här. Det var ju brist på socialsekreterare sedan tidigare, och det tar tid att utbilda socialsekreterare. Vi hade en lärarbrist sedan tidigare, och det tar tid att utbilda lärare, och vi ser också brist på skollokaler, så att det där tar ju tid att ordna till. Men om vi då tittar på de här 10 miljarder kronorna som ni nu skjuter till, SKL, Sveriges kommuner och landsting, de säger att det här räcker inte alls. Ja, jag skulle vara väldigt förvånad den dagen SKL skulle säga att de har tillräckligt mycket pengar. Det ligger liksom inte riktigt i deras arbetsuppgifter. Den ledningen skulle nog dessutom bli snabbt avsatt.
Okej, men fortfarande då, flera kommuner vittnar ju om att det är tufft helt enkelt. Vad tänker du för utveckling? Vad ser ni i era prognoser? Kommunerna har ju en, som du ser, de har ju en del ett visst underskott, mycket beroende på att de gör ganska stora investeringar nu. Det är dels en del som byggdes på 70-talet som behöver renoveras, men vi expanderar ju också, vi blir fler svenskar och då behöver man bygga ut, och det syns ju en del i kommunernas budget. Idag är det Socialdemokraternas dag. Din partiledare statsminister Stefan Löfven landade för någon timme sedan, eller några timmar sedan. Klockan 15.00 ska han ha presskonferens. Ni presenterar bland annat en satsning när det gäller utanförskap. Vad kan du berätta om det? Ja, Stefan kommer ju berätta mer om det naturligtvis på sin pressträff, men det här är ju viktigt att vi arbetar för. Jag menar, grunden för den här regeringen är ju att vi vill ha ett samhälle som håller ihop, att det ska finnas goda möjligheter att växa och utvecklas oavsett var någonstans i landet man bor, oavsett i vilken förort eller innerstad som man bor och oavsett vilka föräldrar man har. Och det här är en satsning som kommer gå precis i den riktningen. Mm. Det är viktigt att vi har goda förutsättningar och villkor i hela landet. Vi får ju som sagt upp Swedbanks vd här alldeles strax. Om vi tittar just på banksektorn och vi tittar kanske lite mer på amorteringskraven. Hur ser du på den här utvecklingen med att vi svenskar lånar allt mer pengar? Det är en oroande utveckling. Och här tycker jag de nya amorteringskraven är viktigt att se vilken effekt de vill. Jag tycker att det är helt rätt. Att man, när man lånar så ska man också amortera och betala tillbaka på sina lån. Det tycker jag är en viktig princip och jag tycker därför att det här är ett väldigt bra förslag. Får se i vilken utsträckning det dämpar den utveckling som vi har haft med ökande skuldsättning och ökande bostadspriser. Men är det så att det här inte fungerar tillräckligt dämpande, ja, då kan ju regeringen bli tvungen att fatta ytterligare beslut. Och de här som man gärna vill prata om, ränteavdragen, ja, kommer du röra dem? Det är inte det som man är allra mest intresserad av att göra, men är det nödvändigt att göra ytterligare åtgärder, ja, då kommer vi naturligtvis att vidta det. Det är, så fungerar när man sitter i regeringen. Är man tvungen att fatta de beslut som situationen kräver. Men är det uppe på bordet nu? Pratar ni om det här? Det var uppe på bordet när vi hade bostadssamtal och det var ju ingenting som vi kom överens om. Det går inte uteslut att vi kan tvingas att vidta ytterligare åtgärder. Men då finns ju ränteavdragen i en sak som har diskuterats, men det finns ju också andra åtgärder som har diskuterats. Till slut då, Magdalena Andersson, den svenska eritreanska journalisten David Isaac har ju suttit fängslad i Eritrea i ofattbara 5399 dagar idag och fortfarande utan rättegång. Vad kommer du göra för David Isaac? Jag kommer, som man brukar få möjlighet att säga här, och säga att han måste få en rättvis och riktig rättegång. Okej. Tack så mycket, Magdalena Andersson.